34, 37 eller 34, 36. Olja läcker ut från en tank med hastigheten. Så om vi tar hastighet också så är det olja prim där. Därför det pratar vi om hastigheten. 6,5 subtraherar vi 0,16 x upphöjt till 2 liter per timme. Och där x är tiden i timmar räknat från klockan 12, då det var 20 liter i tanken. Så från början det var 20 liter. Hur mycket olja är det i tanken klockan 15:00? Så har vi oljan. När det var, nej, inte prick. Bara oljan. När det var klockan 15, alltså 3 timmar, så har vi 20 från början. Kom ihåg det. Och den läcker ut 3 timmar redan. 6,5 subtraherar 0,16 x upphöjt till 2 dx. Så har vi 20 subtraherar med 6,5x subtraherar 0,16 x upphöjt till 3 dividerar med 3. Från 0 till 3. Så har vi 20 subtraherar med. Vi behöver inte 0 här den här gången, så 6,5 multiplicerar med 3 subtraherar 0,16. Multiplicerar med 3 upphöjt till 3 dividerar med 3. Så har vi min räknare. Har vi där, var är min räknare? Där. Så har vi 20 subtraherar med 6,5 multiplicerar med 3 subtraherar med 0,16 multiplicerar med 9 blir det 29, 27 dividerar med 3 är 9. Så har vi 1,94 liter då. Vill ni använda den annan variant så har vi, jag ska bara ta fram den. Fel. 20 subtraherar med 6,5 minus 0,16 x upphöjt till 2. Nej, inte en, komma 0,3. Så har vi 1,97, 47 gånger 2 är 94. 94 hundradelar är 0,94. Så det var rätt. Ska vi titta på B. När är tanken tom? Som vi ska titta på. Det är när tanken är, vi säger x är lika med 0. Det var den. Så om vi har O är lika med 20, subtraherar med 0 till A, det vet inte vi. Så har vi 6,5, subtraherar med 0,16, x upphöjt till 2, dx. Då har vi O är lika med 20. Jag kan ta bort den där redan. 20 säger jag nu. 20 subtraherar med 6,5 x subtraherar med 0,16 x upphöjt till 3 dividerar med 3. Är lika med 0 ska det vara. Och det här är från 0 till A. Så har vi 20 subtraherar med 6,5 A. Addera med 0,16 x upphöjt till 3. Dividera med 3. Nej, inte x nu, det är A. Är lika med 0. Om vi multiplicerar allt med 3 så har vi 60 subtraherar med 6,5. Ja.
6,5 multiplicerar med 3. 19,5. A adderar med 0,16. A upphöjt till 3. Det är lika med 0. Men här är det vi ska lösa. Och vi kan lösa det genom att använda grafräknare då. Så vi ska visa till er. Så har vi meny där. Så har vi. Det ska vara. Ja, ah, jag har skrivit bara en meny. Vi gör en gång till. 60 subtraherar med 19,5. X adderar med 0,16. X upphöjt till 3. Bra. Ser du att den från 20, här är 20 där. Om vi tittar på G-sol där. Och sen tar vi Y-intercept, alltså F4. Så ser vi att det är 60 eller ja, 20 då om man säger så. Egentligen från 20. Och det skulle vara gå ner här. Gå. Så det blir tom här. Här. Så om vi tar F5 igen då. Sen tar vi root. Så ser vi att det är redan tom där. När det är 3,4 timmar. Så. Vill ni verkligen använda det original, den original ekvation, så kan vi göra det också. Exit. Då kan vi 20 subtraher med 6,5. X adderar 0,16. X upphöjt till 3. Dividerat med. Så, där är det. Så om vi tar F5 då, G-solv igen. Och sen Y-intercept F4. Så är det 20 där. Och det blir ett tom i F5, root. Exakt samma. 3,4. Så det spelar ingen roll vilken ekvation ni ska använda. Ni kommer fram till tiden när X är 3,4 timmar. Så efter 3,4 timmar är tanken tom. Så.